Då är klockan några minuter efter 11. Och det är trevligt att se att så många har samlats här för att delta i invigningen för väg 55-56, alltså östra förbifarten Katrineholm. Nu ska vi se om vi kan få volym. Ja, nu. Det är alltid så med tekniken. Den går snart rundgång i systemet. Ja, då kör vi igen, får vi se. Så hjärtligt välkomna allihopa och särskilt välkomna våra talare. Göran Dahlström, kommunstyrelsens ordförande Katrineholm. Vicken Jonsson, ordförande regionförbundet Sörmland. Och sen har vi Liselott Hagberg här. Nya landshövdingen för Sörmland, hennes första arbetsdag. Den kan väl inte börja bättre än att vara med på en invigning, Katrineholm, tycker jag. Med en sån start så måste ju båda gott för framtiden, säger jag. Och så har vi Gunnar Malm, Trafikverkets generaldirektör, som kommer sen att förrätta själva invigningen. För tyvärr så har då infrastrukturminister Catharina Elmsäter-Svärd fått förhinder. Hon skulle ha varit här. Och jag vet att hon tycker att det är väldigt tråkigt. Hon brukar inte tillhöra dem som tackar, alltså avviker när hon har tackat ja. Men ibland är det faktiskt så att det finns andra saker som ibland trycker på och då måste man välja. Själv heter jag Einar Tjoch och är regionchef på Trafikverket för Region Öst. Då är vi egentligen framme i den här långa resan som har varit i väldigt många år. Det har diskuterats som ofta inom infrastruktur diskuteras. Jag tror att det här har säkert diskuterats i minst 40 år när förbifarten Katrineholm. Och nu är vi egentligen framme vid mållinjen. Ett projekt som har gått mycket bra. Har faktiskt blivit billigare än vad det förutsagt. Och vi är faktiskt lite grann med invigningen en månad före vad vi hade planerat ifrån början. Så jag tycker faktiskt att så här inledningsvis att det här projektet är värd en stor applåd. Tycker inte ni också det? Och en del av er var säkert med här på spadtaget den 10 mars 2010. Och då vet ni att då stojade runt en massa troll här runt scenen. Och de hängde upp skyltar. Vi bygger väg 55 östra förbifarten Katrineholm klart 2012. Nu är det så att de där trollen, de tycker nog att det är lite otäckt nu när det är så här mycket folk. Och sen kommer bilarna susa fram här i ganska hög hastighet. Men samtidigt på mycket säker väg. Så de håller sig nog undan och är lite avvaktande. Så att därför har vi en orkester med oss idag istället. Så välkomna. Och efter denna korta inledning så är det dags för talarna och då börjar vi då på den regionala nivån, eller lokala nivån, och sen går vi till den regionala och sen över till den nationella nivån. Och det här symboliserar ju hur stora de här infrastrukturprojekten är. Det engagerar alltså både lokalt, regionalt och nationellt. Så därmed Göran Dahlström, varsågod och ta plats på scenen. Jaha, då ska vi se hur pass bra det hörs. Jag hoppas jag det gör.
Hörrni, då ska jag också från Katrineholms kommun hälsa alla hjärtligt välkomna hit. Och alldeles speciellt välkommen naturligtvis vår nya landshövding. Välkommen Liselott. Hörrni, det är en historisk dag. Det är en dag nog med... Det är inte bara en dag när vi ska inviga en förbifart och något tekniskt här som har att göra med vägar och transporter och annat. För oss katrineholmare så är det mycket känsla i det här. Många människor har varit inblandade i detta. Under 40 år har vi försökt och påverkat. Vi har... uppvaktat, vi har lobbat, vi har pratat med politiker och tjänstemän och äntligen så lyckades det. Och nu står vi här för en invigning vid förbifarten som jag dessutom skulle vilja säga, jag har nog lite civil onydnad ägnat mig åt, nämligen gått den här olika sträckor. Och jag måste säga att den är ju rent av vacker. Och jag vill passa på att börja med några tack. Jag vill tacka alla de som har under åren varit med och försökt och påverkat och uppvaktat och gett sin själ i att detta ska bli verklighet. Och jag vill tacka er som finns här idag, men jag vill också tacka alla de som inte finns med oss längre. För det finns en hel del av de verkliga kämparna och de finns inte med idag. Och de vill jag alldeles speciellt hedra för deras jobb genom åren. Jag vill också tacka Trafikverket givetvis. Vi har ett mycket, mycket bra samarbete med Trafikverket och har haft genom åren. Och de tjänstemän vi har i kommunen, de ger alltid väldigt, väldigt positivt betyg och till det samarbete som vi har med Trafikverket. Och det samarbetet fortsätter ju, både när det gäller vägar, men naturligtvis också när det gäller järnvägar. Och vår järnväg som vi nu tar också en ny kraft och fart utifrån. Och järnvägen som kom hit för 150 år sedan och där Katrineholm byggdes runt omkring. Som vi nu försöker satsa och göra ett nytt avstamp ifrån. Så tack så mycket Trafikverket. För det centrala Katrineholm är naturligtvis detta jätteviktigt. Att vi nu kan få en bättre miljö in i Katrineholm. Vi får bort en barriär. Jag tycker barriär är ett bra namn för den genomfart som vi har haft tidigare. Vi får en bättre säkerhet och vi får möjlighet att bygga ihop staden och få igång nytt bostadsbyggande som då kan göra att vi också kan bli fler invånare och helt ändra stadens ansikte i centrum. Vi börjar faktiskt redan till helgen med att inviga vår nya stadspark där vi har byggt ihop två stycken parker till en för att också kunna passa in i den nya stadsgatan som det så småningom ska bli genom det centrala Katrineholm. En stadsgata, lugn och fin med träd och grönt och där vi kan då locka de som vill bygga bostäder och locka nya invånare. Och det är det som för oss katrineholmare har varit viktigt. Men det är också så att det naturligtvis i ett större sammanhang, som kanske Viking Jonsson också kommer att prata om och landshövding, i ett större sammanhang med transporter, både tunga transporter och vanliga personbilstransporter, är viktigt med den här förbifarten. För både räta linjen, Mälardiagonalen och mycket annat. Katrineholm, vi vill ju vara en del i och vi försöker vara en del i en växande region. Och för att vi ska kunna vara en del av den,
ja, då måste infrastrukturen och kollektivtrafiken fungera. Vi måste kunna ha en bra pendling, en robust pendling, så människor kan bo i Katrineholm, man kan verka i Katrineholm, men man kan också bo i närheten, eller man kan bo här och man kan pendla till och från sitt arbete och även pendla in till arbete. Så att vi behöver ju i Katrineholm, och det leder detta till också mer. Vi behöver fler företag, fler jobb, fler invånare och med det bygga fler bostäder, vilket nu också är på gång. För detta är naturligtvis väldigt, väldigt viktigt för att också Katrineholm ska kunna klara välfärden i framtiden och bli en del utav det växande Mälardalen. Vi räknar ju med att Mälardalen, att det ska flytta in till Mälardalen ungefär 500 000 personer bara inom de närmaste åren. Och då ska naturligtvis Katrineholm vara med, vara attraktivt för människor att flytta till. Och det blir vi ännu attraktivare med just den här förbifarten. Och vi har då markberedskap. För att i och med den här förbifarten och den här trafikplatsen som vi nu står vid. Den här trafikplatsen har vi i Katrineholm varit med och medfinansierat med 8,5 miljoner. Och det gör också att man får access till nya logistikcentrum. Både till och ifrån. Direkt härifrån den här trafikplatsen. Och det är ju där som finns i vår markberedskap. 1 miljon kvadratmeter med ett kombiterminal och logistikverksamhet och möjligheter att när som helst, när företagen vill, så kan vi ta ner dem här och man kan sätta igång, skapa nya arbetstillfällen när läget är sånt. Avslutningsvis, Katrineholm har ju också varit med och förskotterat 40 miljoner i det här, och det har vi jättegärna gjort. För så pass viktigt är det för oss att vi har varit beredda att satsa, och jag vet att alla katrineholmare tycker att det här är riktigt. Och nu, hörrni, 40 år efter sen vi började påverka för att detta skulle komma till stånd. Ja, vad är det vi sysslar med nu? Jo, nu sysslar vi med att försöka få in den trafik som vi har försökt att få bort. Så nu lägger vi ner kraft och energi och pengar på att få upp stora LED-tv-apparater, informationsskyltar som ska se till att trafiken kommer in i Katrineholm. Och det kan ju låta konstigt, men så är det. Nu jobbar vi för högtryck för att få in rätt trafik. Få bort den tunga trafiken, men få in den trafik som också vi kan få in, som ska också hålla liv i vår handel och som också ska kunna se vår fina stad inifrån. Så att full fart i 40 år för att få bort trafiken. Nu är det, ger vi hjärnet för att få in rätt trafik. Tack så mycket till alla som har varit med och bidragit till den här dagen. Och jag vet att det finns mycket känsla, mycket engagemang. Det kan vi se på hur många människor som finns här idag. Tack så mycket alla. Tack för mig. Och då är det nästa talare Viking Jonsson, ordförande i Regionförbundet. Tack så mycket, åhörare och talare. Regionförbundet är ett kommunalförbund för länets alla kommuner och landstinget. Och det är det samrådsorganet som vi försöker att komma överens om infrastruktursatsningar när det gäller länstransportplaner och infrastrukturplaner. Och det där arbetet kan ju ibland te sig väldigt mödosamt, som det här som har tagit 40 år att verkställa. Och då kan man ju fundera på hur många kommunalråd går det på en förbifart. Om jag har räknat rätt så är det 5 stycken som har varit inblandade i denna förbifart. Politik, det är att vilja och prioritera och kompromissa, och det har vi gjort i våra infrastrukturplaner i länet. Och det är väl också därför det har tagit tid. Ibland får man ge efter för andra investeringar som behöver göras och som bedöms mer värdefulla.
Men nu är det äntligen dags med förbifarten i Katrineholm. Jag har många gånger fått frågan ifrån människor både i Katrineholm och i Vingåker om det här verkligen kommer att bli av. Och jag har svarat ja på det alla gånger. Och till slut så kan vi då se att det har blivit av. Det här är ju förstås också en väldigt stor miljövinst med minskade utsläpp och mindre buller. Både för Katrineholm och för miljön i övrigt. När man slipper 5700 fordon per dygn varav 1100 tung trafik i centrala Katrineholm. Och i varje fall då så kommer den tunga trafiken att försvinna. Sen har ju Göran ambitioner att få in de andra fordonen igen. Men vi hoppas väl att det är mest miljöbilar då som kommer. Det här transportstråket, räta linjen Norrköping-Gävle, så får alla lastbilschaufförer en enklare väg. Man slipper Katrineholm, vilket har varit en belastning. Och för transporter inom gods så är det tidsvinster som räknas. Och man kan då tycka att det är en väldigt liten tidsvinst med att slippa köra genom Katrineholm. Men för de som sitter och räknar på det här och tittar på vad kostar det. Och är det då 1100 fordon per dygn och så tjänar man 2-3 minuter, så förstår ni att det där blir pengar på ett helt år. För Katrineholms logistikcentrum är förstås också Östra förbifarten ett positivt inslag som ökar möjligheten för snabbare transporter från godståg till lastbil. Att förbifarten också är något stort, det ser vi ju idag när så många människor samlade här. Och också när lokaltidningen ger ut en hel extra bilaga med historia och byggfakta. Det är inte så vanligt när vi inviger vägar. Än en gång vill jag gratulera Göran Dahlström och alla Katrineholmsbor. En ny transportväg kan tas i bruk och ett nytt centrum i Katrineholm kan förverkligas. Tack så mycket. Och då är det dags för Liselott Hagberg, vår nya landshövding, att ta plats här på scenen. Tack så mycket, mina damer och herrar. Jag är mycket glad över att på min allra första dag som landshövding i Sörmland få med om invigningen av Östra förbifarten. Det är fantastiskt roligt, och att den är efterlängtad kan man verkligen se på alla som har gått ganska långt, för det var en lång räcka av bilar på vägen hit. Så många av er har gått väldigt långt för att stå just där ni står nu, och det visar också på att det verkligen är angeläget. Den 10 mars 2010 så talade min företrädare Bo Könberg vid byggstarten av det projekt. Nu, 2,5 år senare, har vi samlats här för att inviga den färdigställda vägen. Det är en invigning som är efterlängtad. Det har tydliggjorts tidigare här och tidigare talare. Den är efterlängtad av de som har talat tidigare. Den är efterlängtad av allmänheten och den är efterlängtad av näringslivet i vår region. Och av hela Katrineholms kommun förstås. Går vi bakåt i tiden, för 8 år sedan så invigde den dåvarande landshövdingen i Södermanland, den framlidne Bo Holmberg, ett annat stort vägprojekt här i Katrineholm. Nämligen nordvästra förbifarten. Och förutom lovorden över den nybyggda förbifarten då och de positiva effekter den skulle få, så sa han också att han var mycket nöjd över att ha lyckats i ansträngningarna med att få ytterligare ett stort vägprojekt i Katrineholm, nämligen Östra förbifarten. För den blev då inlagd i den nationella vägplanen med planerad byggstart 2008. Nu blev det byggstart 2010 istället, och vi kan konstatera att Katrineholm har fått en god utdelning när det gäller infrastruktur. Nordvästra förbifarten, den var ett viktigt projekt ur många aspekter, inte minst när det gäller miljö och trafiksäkerhet. Och Östra förbifarten kommer att bli det i ännu högre utsträckning. Det är utan tvekan ett av de viktigaste infrastrukturprojekten i vårt län.
kommer att ge mycket positiva effekter för Katrineholms kommun i form av ökad framkomlighet och en bättre miljö. Och för kommunen så kommer den också medföra en betydande ökning vad gäller handlingsfrihet när det gäller planering av bostadsbyggande och annan fysisk planering som Göran Dahlström nämnde här tidigare. Men projektet är också viktigt i ett större sammanhang. Som en del av det nationella vägstråket, Rätalinjen, som sträcker sig från Norrköping till Gävle. Där kommer Östra förbifarten och bidra till en kraftig förbättrad framkomlighet för såväl pendlings- som godstrafik. I det allt viktigare nord-sydliga stråket väster om Stockholm, samtidigt som det också är en mycket viktig länk i transportsystemet Stockholm-Mälarregionen. Det pågår andra stora väginvesteringar längs Riksväg 55, bland annat vid Malmköping. Och planer finns för en utbyggnad av delen Valla-Flen till en mötesfri så kallad 2+1-väg. Och när den är färdigställd så kommer hela sträckan Katrineholm-Flen att vara en så kallad 2+1-väg. Vilket är mycket positivt både för framkomligheten men också för trafiksäkerheten förstås. En annan väginvestering som visserligen har funnits ungefär ett år och som jag vill nämna i det här sammanhanget är den nya tillfartsvägen till Skavsta flygplats. Det var inte någon särskilt stor investering i kronor räknat, men den var av strategisk betydelse för flygplatsen som är en av de viktigaste infrastrukturnoderna i vårt län och som har stor betydelse för utvecklingen i den södra länsdelen. Som ni alla känner till så har en annan del av infrastrukturen, nämligen järnvägen, haft en del problem de senaste vintrarna. Vilket förstås är bekymmersamt för vårt län, som har en omfattande arbetspendling och framförallt då till Stockholmsregionen. Jag skulle säga att vi är beroende egentligen av pendling, inte bara ut men in också förstås. Och för pendlarna från norra länsdelen så har Svealandsbanans uppgradering, nya mötessituationer och förlängda dubbelspår medfört förbättringar. Men dessvärre så har stambanorna haft stora problem med förseningar och inställda tåg, det måste vi också konstatera. För Sörmland är det mycket viktigt med tågförbindelserna med Södertälje och med Stockholm, men också söderut, Norrköping, Linköping. Och det är viktigt att här finns hög standard med tanke på att vi snart har en vinter över oss igen. Och då är det angeläget med åtgärder på södra och västra stambanorna som kan bidra till att minska problemen i tågföringen. Det vet alla vi som har pendlat och som pendlar. I det här sammanhanget så vill jag också nämna ett annat mycket viktigt järnvägsprojekt som kommer att få stor betydelse för länet. Den så kallade Ostlänken mellan Järna och Linköpingen. Regeringens besked för en tid sedan att den kommer att byggas och starta år 2017 är därför glädjande. Den här sträckan som går genom en av Sveriges viktigaste utvecklingskorridorer har länge haft kapacitetsproblem. Och den tydliga prioriteringen av den som görs nu är satsning på infrastruktur i stort och som lyfts fram i regeringens budget. Den är mycket välkommen. Och då undrar ni säkert varför pratar jag om allt detta nu när vi står här i Katrineholms kommun och när vi ska koncentrera oss på Östra förbifarten. Dels är det ju förstås för att jag är en företrädare för hela länet och kommer att vara framåt. Men också för att visa på att infrastruktur är ju inte en isolerad invigning eller ett stråk eller ett trafikslag. Utan det är en kombination av alla trafikslag och i en bra kombination så leder det till både utveckling och bättre framtidsutsikter. För att ett samhälle ska kunna växa och utvecklas så krävs det investeringar i både mänskligt, det vill säga humankapital, men också i fysiska anläggningar och i infrastruktur. Nya järnvägar och vägar skapar framtidstro och optimism. Och det behövs för en utveckling som inte får stagnera. Och som helt ny landshövding i Sörmland så är det med stor tillfredsställelse som jag konstaterar att den väg vi inviger här idag innebär att vårt län tar ett viktigt steg framåt. Inte bara rent transporttekniskt utan också därför att den bidrar till en i vidare mening positiv utveckling. Inte minst för invånarna i just den här delen av länet. Tack ska ni ha.
Ja, och då är den sista talaren då, Gunnar Malm, generaldirektör på Trafikverket. Tack så mycket, fru landshövding, mina damer och herrar. Det är många invigningar över Sverige, allt ifrån Kiruna i norr ner till södra Sverige just nu. Det här visar väl att det är en fantastisk utbyggnad av infrastrukturen och också infrastrukturens då betydelse. Men när jag tittar ut här idag så ser jag också att den invigning som vi står inför här betyder väldigt mycket för Erik Katrineholm. Det är väldigt många här, vilket vi tycker självklart är väldigt trevligt att se. Väg 56, som vi sa tidigare, räta linjen mellan Norrköping och Gävle, samt väg 55, Mälardiagonalen, mellan Katrineholm och Uppsala, de är viktiga delar i hela vårt vägnät. Räta linjen, väg 56, det är en del i det nationella stamvägnätet som riksdagen lade fast 1993. Det är också tänkt att den vägen ska fungera som ett alternativ led till E4 mellan Norrköping och Gävle. Mälardiagonalen, väg 55, det är också ett av de absolut viktigaste regionala stråken här i regionen. Det binder samman södra och norra Stockholms- och Mälarregionen över då Mälaren. En ökad satsning på väg 55 då mellan Norrköping och Uppsala beräknas på sikt ge en överföring av trafik då från E4. I de sex kommuner då som ligger längs vägen bor idag närmare 450 000 människor, så det är en stor region. Och det finns 186 000 arbetsplatser här. Det är självklart att den här vägen då knyter samman orterna inom det centrala Mälardalsområdet och också fungerar i vissa delar som ett huvudstråk då till Stockholm från Katrineholm, Flen, Vingåker. Mälardiagonalen tillför ju också då en helt ny dimension genom att bidra till en flerkärnig utveckling. Alltså det blir lättare att bo och pendla till de arbetsplatser som man då finns på. Det innebär också att för transporter i ett nationellt nät så öppnar sig Mälardiagonalen en högklassig förbifart väster också om Stockholm. Som vi har hört tidigare också så ökar det här framkomligheten också för genomfartstrafiken nu som nu leds utanför Katrineholm. Sen har vi också hört att en del trafik ska fortfarande in i Katrineholm, så det blir spännande att se hur det här kommer att utveckla sig. Men det också så kommer det här att innebär en ökad trafiksäkerhet, inte minst då för oskyddade trafikanter inne i centrala då Katrineholm. Alltså olyckor beräknar vi också självklart att få ner. Och inte minst genom den här typen av väg som är en av de trafiksäkraste vägarna som vi har. Vi har också hört här att Katrineholms kommun har genomfört stora satsningar på ett logistikcentrum här. I ett kanske då utav Sveriges bästa transportlägen. Vi har här då där vägarna 52, 55, 56 och 57 då möts. Den södra terminalen är elektrifierad och har dubbelspår. Och att kapacitet idag att ta emot och fullånga tåg på 650 meter. Idag så används den terminalen i huvudsak då för så kallad vagnslasttrafik, traditionell trafik. Norra terminalen är i drift sedan då drygt ett år också tillbaka. Och det är klart att de här verksamheterna har goda möjligheter att expandera i takt med att godsvolymerna växer. Och det innebär klart också krav på ökad kapacitet och liknande saker. Och hur vi ska få ihop det här med anslutning till Västra stambanan är också någonting då som ingår i de framtida planerna. Katrineholm är ett viktigt nav när det gäller transporter både på väg och på järnvägssidan. Det här arbetet har bedrivits väldigt effektivt. Vi jobbar väldigt mycket inom Trafikverket med samarbete med de entreprenörer som vi har. Det innebär att det samarbete som har utvecklats här har fungerat väldigt, väldigt bra, och det vill jag tacka Skanska för. Det innebär att totalt sett har projektet kostat ungefär 400 miljoner, drygt 400 miljoner. Och det är 80 miljoner lägre än vad vi har räknat med. Och det är en del av det samarbete då som vi har fått. Totalt sett så är det 14 kilometer mötesfri väg som vi står och tittar på här, som ni har de flesta bakom ryggen just nu.
Som vi också har sagt så har kommunen då medfinansierat den här trafikplatsen. Man löste också ut en option här under det här arbetet, vilket innebär att sträckan mellan Ändebol och Stångsjö kunde byggas om och också förses med mitträcken. En sträcka då på ytterligare 6 kilometer. Som sagt, ett viktigt, viktigt projekt. Som jag sa tidigare, ett hjärtligt tack till Skanska för ett gott arbete. Jag vill också passa på att tacka vår egen projektledare här, Knut Haubi, för ett bra arbete. Och avslutningsvis då, så är det mitt nöje och min glädje här då att förklara den här vägen invig. Och vi ska göra det med ett musikstycke som heter On the Sunny Side of the Street. Härmed förklarar jag vägen invig. Tack. Ni som stod lite nära, ni såg att det fanns ett improviserat inslag också där kommunstyrelsens ordförande bjöd upp landshövdingen.